Begreppet hisstal kommer ursprungligen från de anglosaxiska länderna där det kallas för elevator pitch. Vad det kort och gott handlar om är att få fram ditt budskap under en begränsad tid som kan handla om allt från 40 sekunder till 2 minuter. Oavsett längden på hisstalet så kan du använda dig av den klassiska retoriken för att få fram ditt budskap. Men vad är då retorik? Retorik är konsten att övertyga någon om något utifrån begreppen ethos, logos och patos. Ethos handlar om vem du är. Här finner vi våra värderingar, vilket är våra föreställningar om vad som är rätt och fel, samt vad som är viktigt för oss i livet. Värderingar utgör de principer som du lever efter och de påverkar, medvetet eller omedvetet, dina tankar, känslor och beslut du tar. Logos handlar om vad du tidigare gjort, det vill säga vad du kan. Här kan du lyfta fram dina erfarenheter, resultat och arbetsuppgifter. Ibland behöver du också ge perspektiv på din resa, då alla inte per automatik känner till ditt yrkesområde. Det kan handla om att berätta mer om branschlogiken eller din arbetsgivares historia och utgångsläge. Patos, det är den tredje byggstenen för att bygga din story. Patos handlar om dina drivkrafter och mål. Vad driver dig och vad vill du? Dina drivkrafter kan vara allt från inflytande till möjligheten att få utveckling. Dina mål sammanfattar vad du verkligen vill göra i framtiden. Men vad kan du då använda hisstalet till? Det finns massor av användningsområden. Du kan använda det vid intervjuer, då du ofta blir ombedd att berätta kort om dig själv. Och hisstalet, det passar också utmärkt vid olika typer av mingelsituationer, då du träffar olika personer. Hisstalet kan därtill användas i din sammanfattning i ditt CV, på LinkedIn eller varför inte i din Twitter-biografi.